Okej. Okay. Där borta bor jag i det huset där. Ett stort område. Och nu ska vi åka ut med Lars Hedfors som är koordinator för programmet. Vi ska åka med björn och jag tror att de ska jaga. Vapenvård. Ja. Det är du. Ja, det är du. Det var många år sedan. Det här är Livingstone, I presume. Lasse. Skål. Det är väl vad jag gör i Guinea-Bissau egentligen. Öppna. Vad säger du av det? Det är Eva. Eva. Vad säger du av Eva? Vad är det som vi gör nu? Explica la. Estamos a estudar as fichas, não? As fichas. As fichas do colheito de dado, servirão de instrumento de monitoramento. Ótimo. Vamos aumentar para esse. Agora, o que eu queria saber? O senhor propõe que as informações tipo estoque estejam após a parte? Depende das mais. Então, contém somente esta. E tem, então, melhor que mandar alguém de gato pedir uma vez por ano mandar, que agora queremos esta informação, sim. O cada dois barranos. Sim, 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 sim. E por este, do, latrinos, poços, palas, etc. Este também me... Também me... Vamos a outro ponto. Temos saúde, como de campanha. Também está... Crédito concedido e crédito reembolsado. Jag är nu just på att vänta på färjan. Eva sitter där inne. Ammar. Hampus. Och här är nedfarten till färjan. Börda. Jag ska åka hem, jag har inte blivit så mycket filmande för jag har mest suttit och arbetat hela tiden. Där bakom ligger då en rad av längorna utav bostäderna här på Bola. Och sen har vi då ett vattentorn där vatten kommer ifrån. Och det är fint vatten de har. Tennisplan ligger där. Och jag nu ska gå ner och arbeta nere ett par timmar och skriva klart rapporten. Det är några får som går där. Och sen har vi då administrationen som ligger där nere. De så kallade VIP-huset. Det är två små lägenheter som finns här. Vi går nu i datarummet. Och där har vi en IBM 60. Och där borta finns det, där nere ser vi där under en 386-maskin. Jag vet inte riktigt vad det är för märke. Heter en IMC. Det finns en matrisskrivare, Märklan 193. En laserskrivare, en gammal Facit. Och slutligen har vi här borta en kopparmaskin, 286-processor. Men tydligen är det något problem med hårdisken på den. Kondorslokalerna som finns här. På programmet. Två parallella byggnader. Vad heter du? Det här är bara tutte. Vad heter du? Mimi. Mimi. Ja. Cola. Får jag Coca-Cola? Vad snällt. Och vad heter du?